Ja, Felix Rosenqvist, ännu ett väldigt dramatiskt Indy 500. Du fanns med i ledningen och segerdiskussionen under en lång del av det här loppet, men tyvärr slutade det i muren för din del. Berätta om Indy 500 i år. Ja, det var ett fantastiskt race upp till sista stinten. Det var, gick ungefär exakt som vi hade planerat. Man behövde spara mycket bensin i år, vilket var ganska unikt, ska jag säga. Det var inget vanligt race här, men vi var precis där vi ville. Vi sparade bensin och sen sista stinten precis när vi var redo att liksom switch it up. Så blev vi omkörda av Pato. Kom ner på tredje plats och kände inte att jag kände att min bil var som bäst när jag låg tvåa eller ledde, så att det var det som var planen, och inte ramla ner till tredje plats, men gjorde det. Sen kom Newgarden om mig, kom in bakom hans bil och kom inte riktigt ner till kurben i kurva 1, fick jätteunderstyrt och drog i muren. Så ja, det är tajt där ute och det är hårfina marginaler, men ja, jag är ledsen för mitt team, och de gjorde ett grymt jobb hela månaden, och vi var i position att vinna racet, så det suger, men det är bara balla dem. Det är 500, det är tufft race och alla går all in på slutet. Så. Trots allt er starkaste prestation som team är två bilar minst med i segerfighten. En vecka bara till Detroit, jag antar att vi får omfokusera på det helt enkelt. Ja, det är bara glömma. Ta med det goda, lära sig från det dåliga och bara ladda om, försöka vinna lite race.